Välkommen till Fotovox Hisingen AB. Vi framkallar alla typer av film, utför förstoringar och trycker tackkort och studentplakat. Du kan även få ett passfoto på 5 minuter. Med över 65 års erfarenhet inom branschen kan vi garantera personlig service och god kvalitet. Hos oss kan du reparera både digitala och analoga kameror, projektorer, telefoner och klockor. Vi hjälper dig såklart också att föra över dina filmer och diabilder till DVD. Här kan du även köpa astma- och allergigodkända klockor och byta batteri i din blodsockermätare. Behöver du hjälp med något annat? Kom till butiken eller ring oss så berättar vi mer.